Linus Karlsson, Emil Andersson, årets lag. Det vann även förra året. Då var bara du här, Emil. Linus, nu är du här också i heta stolen som vi kallar det. Hur känns detta? Ja, det känns otroligt roligt såklart. Emil gjorde ett bra jobb förra året, men ja. Ja, det var oväntat och kul. Ja, Emil, vad tänkte ni när ni hörde ert namn ropas upp? Nej, men det är såklart jättekul, och speciellt i år nu när Linus är här med. Så förra året fick jag dra det stora lasset själv, så i år är det ännu roligare när Linus är här, absolut. Är det dubbelglädje då? Ja, absolut. Det är, så är det ju. Även fast man inte idrottar så är det såklart dubbelglädje. När man, man har ju presterat tillsammans, liksom, så såklart det är dubbelglädje. Linus, om vi då kollar tillbaka på 2017, framförallt finalen, VM-finalen. Ta oss tillbaka dit. Hur var den? Ja, den var väl ganska lik egentligen Rio-matchen när vi mötte dem. Och det var ju dubbel som fällde ett avgörande slut där också. Men vi lyckades kanske spela vår bästa dubbel någonsin. Och sen gick jag in tyvärr torska mot kanske den bästa spelaren i vår klass. Och sen fick Emil gå in och avgöra. Så det var skönt att sitta på bänken och se han slå in matchbollen. Så det var riktigt härligt. VM-guld. Hur var känslan att få den revanschen som ni ändå fick då mot Ukraina som ni ett halvår tidigare förlorade mot i Paralympics? Ja, men det är en jätteskön och otroligt glad känsla man har. Liksom. Att det är så stort nederlag när man förlorar en final i Paralympics. Och sen får gå in och ta revansch i ett VM. Det var ju också det första VM:et i lag som vi spelar. Så det var ju såklart jättekul att liksom få vinna där. Då. Så absolut, det var skönt när man slår in matchbollen och man får se Linus och Anders glädje på bänken bara står och skriker. Det är en skön känsla. Vad är det som gör att ni är världens bästa parabordtennislag, Linus? Ja, den största anledningen är att vi är så fina vänner, som jag sagt tidigare. Och sen så har vi två skilda spelstilar som gör att vi kompletterar varandra väldigt bra i dubben. Emil är lite mer offensiv och jag lite mer defensiv, så det faller väl ut. Och sen en stor fördel är i lag att vi är så pass jämna som vi är. Då kan vi sätta upp laget lite huruvida vilka vi möter. Det är inte så många lag som kan det, och det blir en stor fördel. Och år efter år, ni var bra förra året, vann alltså pris som årets lag även då. Vad är hemligheten att kunna prestera nästa år och nästa år och nästa år, Emil? Ja, men det är väl att vi fortsätter liksom att utvecklas som vi gör varje år. Och sen att vi framförallt fortsätter vara goda vänner. För jag tror oftast att det är mycket delen är att vi är så goda vänner. Och liksom, vi trivs otroligt bra tillsammans. Och liksom, vi unnar varandra så mycket framgång liksom, när vi är tillsammans. Och så det är nog bara det att vi får försöka vara goda vänner och träna på bra, så ska det nog ordna sig. Har ni någonsin varit osams? Nej, det kan jag inte missa mig. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte heller faktiskt. Ja, men se till att fortsätta vara vänner då, så fler medaljer i framtiden. Ja, det får vi hoppas på. Tack så hemskt mycket, grabbar. Tack så mycket. Tack så.